Oh, you're not local. Even better. Jaha. Mother Miranda is gonna love you. Det var alla rusted parts du hade. Hej våra vänner, välkommen till vår koll på Resident Evil Village. Resident Evil Village, vad har du för tankar om det? Alltså, jag kan ju säga så här, det enda Resident som jag har helt fullt spelat är ju ettan då, Back in the Day, och fyran på GameCube som jag helt spelat. Tyckte du om dem? Var det liksom bra upplevelse? Ja, vet jag, gillar inte skräckspel i någon utsträckning. Sådär. Men de är bra. Det är, alltså, jag förstår varför folk älskar de här spelen. Man vill nog ha lite det där med att man blir lite rädd och så. Mm. Och sitter på nålar, för man gör ju verkligen det. Mm. Samma sak är, fyran har jag spelat igenom med min dotter. Sjukt roligt. Mm. Jättebra spel. Ettan som sagt var. Ja. Det framkallar ju bra minnen. Det var bra på den tiden. Idag så är det nog, kör vi igång det så kommer vi nog få migrän. Jag har ju i och för sig spelat remaken på GameCube. Gjorde jag. Och just Zero. Det. Zero köpte jag, körde också faktiskt. Så att om vi tittar, då har du ju spelat igenom det då. Ja, det är väl 4-5 kanske. Ja. Resident Evil har ju på något vis varit så här att en av titlarna i serien är mycket fokus på skräck, en är mycket fokus på action, en är mycket fokus på skräck, en är mycket fokus på action-skräck och så vidare. Så de pendlar ju lite. Mm. Och nu har ju folk tyckt att Biohazard, Resident Evil 7 Biohazard har jag spelat igenom nyligen. Mm. Många spelare har ju tyckt att det var för hemskt liksom. Okay. Det var för skräckenjagande. Och jag kan hålla med om det liksom. Jag tror att det här är lite mindre fokus på skräcken. Jag har ju inga referenser alls, så jag hoppas att det är väldigt skrämmande. Ja, men du hoppas ju också att det kanske är lite mer action, eftersom du inte gillar skrämmande spel. Nej, men alltså nu kör vi ju det här. Och, vi offrar oss för konsten. Ja, precis. Och då hoppas ju att vi får några sådana här som man hoppas. För jag har jumpscares alltså. Det är inte kul. Vi är alltså inga personer som skulle sitta ner och spela, vad heter det, Asylum och såna här riktiga skräckspel. Och speciellt inte i VR. Det är därför det kanske skulle vara så att vi kör sjuan i VR. För att jag vet ju hur det är. Och jag ramlar ju av stolen. Det där kan framkalla... Är det hemskt? Ja. Men without further ado... Ska vi spela lite här? Ja, då kommer jag få spela, eller? Du får spela. Ja. Du har kontrollen där. Mm. Fortsätt titta igenom videon. För att någonstans i den här videon så berättar vi om vår tävling. Mm. Och det är en superfin tävling där man kan vinna en PS5 och spelet som vi spelar här. Så att vill man ha chansen att plocka hem det här fantastiska paketet med en konsol som är slut överallt. Ja, den är ju det. Vi har ju ingen. Nej, det här är den enda vi har, den vi spelar på. Mm. Så vill man ha chansen att vinna den, då får man kolla på videon och följa instruktionerna. Mm. Nu kör vi. Nu kör vi så det ryker. Ja. Laddad. Ja. Vi kör. Okej, ha det. Så får det kommer ju skita sig fullkomligt ändå. Så. Ja, men vi kör. Får vi se. All right, då jävlar. Gameplay. Jag säger bara så här. Vi ses på andra sidan. Ja, precis vad jag tänkte säga. Lycka till. Jag gillar hatar ju det skräckspel. Ja. Och du tvingar mig att spela detta. Ja. Ja. Men varför du klarar inte av det? Det är för konstigt. Ja, jag fixar inte det här. Sjuan, värsta spel jag har spelat. Ja. Det är som en peppar challenge. Jag kan kolla på skräckfilm i dagarna ändå och sova till det. Men det här, när jag har någonting, alltså, när jag är engagerad i någonting och jag dör, så blir jag... Nu kör vi. Jo, Resident Evil 7 i VR. Nej, det kommer jag aldrig göra. Jag kommer aldrig göra det. Vill ni se oss köra Resident Evil 7 i VR? Thomas har aldrig spelat det. Vill ni se oss köra Biohazard? Ja, det kanske kommer. Om vi får 200 likes på den här videon, då kommer vi göra det. Nej, jag sänker det till 100. Får vi 100 likes, då kommer... Du kan inte sänka. Får vi 10 likes? Nej. Okej, får vi 200 likes på den här videon, då kommer Thomas köra
Nej. Ja, vi får se hur det blir med det. Då kommer Thomas köra okay. Resident Evil VR. Ja. Visst, all right. Resident Evil Village. Ja, har vi talk på? Ja, så gå in i settings och slå. Det var ju det han hade, read text, eller vad fan det hette. Jesus. Control center for user one. See what your friends are up to. Amen. Det här är så jobbigt. Det är på accessibility. Det var ju lite kul. Thank God. Gud vad jobbigt. Tänk när det kommer subtitles på dina mellansekvenser och så pratar de och så ska hon också läsa. Mm. Recap. No, eller? Det kan ju du. Ja, men kör. Okay. Det är lika bra så att vi får så att du får veta. Jag vet att The Baker Family är ganska enkliga. Okay. Where to start? She wasn't thinking right. She attacked me like some kind of wild animal. Later on I found out that she was infected by a special kind of mold. Älskar du det här? Ja, find an antidote. Men jag har inte vågat spela anything. Det så mycket. Nej. Jag tycker det är så vidrigt. Mm. Is that enough? That is enough. That is enough. I really don't want to talk about what happened anymore. Det såg man ju en kort sekvens. Man bara, I don't want to talk about it. It's all over now. Slipp kanske vi ska göra sen. Ja. Nej, jag vill inte, jag inte prata om det här. Bra, tack, hej. Det känns som den där lilla tjejen. Om någon hade kört upp bredvid henne med en van och så står det free candy, då hade hon lätt hoppat in i bilen. Förmodligen. Then ja, han är jättefin. And offered one of his many fins. Come child, eat your fill. Woman at the store said it was traditional. Jättetraditional bara. Ja, så kom en häxa och så dog hon. Typ. Rose doesn't seem to mind. Nej, för hon är sex månader och hon fattar inte. Precis. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. Uh-oh. You're just being paranoid. It's lugnt. Jag högg av dig arm eller handen, men det är lugnt. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then go cautiously take your daughter to bed. Sättet hon sa det där på. Then finish dinner. Go take your daughter to bed. Hon har lite crazy eyes faktiskt. Once you're a big girl, we'll have a drink together, all right? Om 17 och ett halvt år ska vi dricka av den här flaskan pilsner som står här. Don't get too close to me when I'm cooking, babe. Alltså det känns ju redan bara sketchy. Mm. Kom in. Mm. Jag lagar mat. Kom inte nära. Det var mörkt det var. Jag ser ju knappt. Sure. Ska jag skriva ner? Nej. Så vi vet hur vi ska laga Roses Babys food. Ska vi väl upp någonstans? Men gärna vad mörkt vi har, eller? Mm. Skaka. Ja. Så. Där är det. Här, där är hennes vagga. Mias medication. Hon har ju inte tagit dem. Det kan jag garantera dig. Hon känns inte helt fri från sina demoner. Är det här vi ska lägga henne eller? Ser inte. Ser du någonting? Ser lite sådär. Okej, okay, jag skulle ju säga än så länge så är det inte. Det är inte jätte actionpackat och läskigt. I'll be right downstairs. Nej, men det har gått 5 minuter. Det här jag brukar sluta, Thomas. Det här var ju inte kul. Ja, babymonitorn på där. Ja, okej. Okay. Yep. Då kommer vi höra det till evigheter. Babyskrik och hela kittet. Vi kommer höra. Det ser ju trevligt ut. Ja, fint. Förlossningsbilder och grejer. I wish I could stay like this forever. Jag har hört att om man använder tillräckligt mycket akrylplast, då kan saker stanna så forever. It's churba de lagom. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Mm. Local wine too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. Jaha, nu börjar det igen. No! What? Why? Nu säger han, if I can't have her, no one should. Så var det med det. Vad tycker du om den inledningen? Jo. Oh.
Är du liksom... Det är väldigt vackert. Go move! Alltså, ja. Tjusigt spel. Det kanske är så att de kommer att ta bebisen, för bebisen är gjord av en kannibal i sjuan. Det är ju typ Rosemary's Baby. Ja. Lite sån här Devil Child. Ja. Ja, men då är vi klara då. Då har vi listat ut vad... Tack. Ha det bra. Hej. Ungefär psycho walk on. Hon känns jättepsycho hela tiden. Och det kan man ju fatta. Man är lite traumatiserad. Om man har varit en mold zombie. Mm. Man blir lite påverkad av det, kan jag tänka. De bor ju i Europa nu. Ethan och Mia. De flyttade till Europa efter händelserna hos Baker-familjen. Mm. Så att nu i något östeuropeiskt land typ. Därav hon hade gjort lokal mat och lokalt vin hade hon köpt. Och det ser du här, det är typiskt europeiskt. Snö, stenar, grenar. Okej. Okay. Oh, just. Där kom det. Oh. Där kom det, vad var det? Det var en kråka typ. Åh, gud. Alltså, jag kommer bli mer rädd av dig än spelet. Det var bara en kråka, Thomas. Det är lugnt. Det var en fot där. Gå. Fortsätt. Fortsätt. Det här är kul. Det här blir skoj, Thomas. Nu. Nu blir det monsterspö. Okej, okay, kan blocka ändå. Finns det handmodeller för spel, tror du? Säkerligen. Det finns röster, voice actors och så finns det handmodeller. Du kan inte titta neråt, va? Nu kan bara croucha liksom, jag kan liksom inte... Det är säkert vi som gör något fel. Skyll inte på mig, Thomas. Nej, men så när folk tittar på det här så tänker de bara... Jösses, vad rötna de är. Det var ingen fara. Jag har en liten föraning. Att det kan vara Lycans. Jag tänkte på Rose. Nej, det är klart det är Lycans. Ja, det måste det vara. Lycans är alltså en ny typ av varelse som vi får stifta bekantskap med här i Village. Och det är väl typ, vad ska man säga, det är som en varulv, kan man säga. Ja, det är varulv. Ja, en varulv. Lycantropi. Men de är inte rena varulvar här, alltså. Aha, okay. Nej, jag tror de är... Någon mellanting där. Mm. Okay. Jag har för mig att jag har läst det. Men det är ju första gången vi spelar det, så att vi vet inte riktigt. Kan jag springa eller? Ja, det kan jag. De har skägg i alla fall. Alltså, ibland när jag spelar så kan jag se ut som en fågelholk, har jag fått höra. Alltså. Ja, så att den är för ursäktad. Det är ju sjukt snyggt med alla grenar här och allt. Jag håller på att säga allt grönt, men det finns ingenting grönt här. Det är bara grenar, det är bara snö, död och förintelse. Snö, grus, döda hästar överallt liksom. Maybe they're out. En snuskvinter som vi brukar kalla det för. Ah. Har det hänt någonting nyss, tror du? Någonting som har sprungit genom byn eller? Ingen pärling. En liten apa. Det där är Rose favoritleksak. Super Monkey Ball ser ut som, så det. Kommer du ihåg den? Vi hittar ju hennes favoritleksak. Ja, just det. Det där var väl hennes favoritleksak. Låst. Det enda stället som är låst i den här byn är ett utedass typ. Det måste ju vara det. Är det gethuven? Är att de har haft sköj här. Fräscht alltså. Det är ju lätt en av de mest atmosfäriska miljöer jag har sett. Ja. Det här. Att det ser verkligen riktigt bra ut liksom, och det ger en... Man sitter nästan här och fryser för det är så sunkigt liksom. Gå bort till dörren där, typ. Där. Gå till skynket där, Thomas, ska vi se. Jag ser inget skynke. Där. Här. Mm. Är det attacka. Garanterat. No. Jesus Christ. Who are you? Who sent you? Jag förvarnar ju dig. Det spelar ingen roll. Det är
kanonhook på mina lurar. Kolla nu. Please tell me you have a gun. I have your knife. I have a knife. Tror att det är Lycan som kommer nu. Säkert. Åh, jag fick... Take it! Ta den då. Jävlar liksom. Hey, are you listening? Take! Åh! Jaja. What the... Så kommer ner lite blod där. Damm och blod. Ska det vara där kan du undersöka hans huvud. Men sikta med kontroll är jag ju inte riktigt så där flink på. Men ja. Så det här borde ju inte komma som någon överraskning. Nej. Jag menar, byn är helt... Helt shreddad. Det ligger döda hästar och getter överallt. Shit. Skönt. Det kommer vi nog bli varse om vad det var. Där är en Lycan. Prova med huvudet, Thomas. Så är jag. Rakt i ögat. Pang, va? Pang, pang, pang. Så är jag. Det var alldeles för mycket skott som gick där. Ja. Och så puff, växer handen tillbaka. Det hade varit fint. Så fort jag kommer ut här så kommer den ju bara smälla. Runt det. Fan alltså. Jävla jobbigt. Gud. Han. Låt att jag svär, men jag blir galen på sånt här. Ja, det där var det. Det här är ju anledningen till att jag inte spelar såna här spel. Ja. Du. Pengar. Jaha, men det är pengar, Thomas. Jag kommer ihåg han. Eller jag vet inte. I Resident Evil 4. Det var den enda jag spelade, tror jag, riktigt ordentligt. Jag fick ju blockat ett par gånger där i varje fall. Det var alltid någon. Ja, där. Det kom en göttegris där. Ja, en liten göttegris som vill tugga på din hand. Ska nu ha en lång... Han en lång eländig död. Han bara gita in det i väggen typ ner i. What the hell? Det känns som vi måste ha en Deus Ex Machina här. Okej, jag tror att jag klarar det kanske eventuellt ändå. Eller inte. Nej, jag tror inte det, Thomas. Jag tror inte jag heller. Du ska just nu se insidan på hans klubba. Ja, vi ser. Farfar. Oh my god. Nej, de drog kanske med lite tur. Han har fortfarande kvar sin wedding ring. Ja, det är sant. Den där handen har varit med om mycket, kan jag säga. Mm. Bananpaus som man har i branschen. Man har banan- och kaffepaus. Jag får gå in här och kika. Här är där är en kruk. Det är en crystal skull. Jag vet inte vad det är. Är det en sån här pickups eller? Ja, kanske. Slockt. Det här är några speciella dörrar såklart som du ska ha hänga till eller någonting. Det är dumt. Tänkt på det. Tänk om man hade spelat det här på PC och hade mus och keyboard. Mm. Alltså de här Lycan som bara står där, de har ju fått en headshot varenda gång. Du. Klart. Ja. Och så stora feta bossen med hammaren. Ja, klart. Mysigt. Jag och Thomas är riktiga gamers. Vi har lagt 2 minuter nu på att hitta vilken knapp man får på kartan på.
Det här är pinsamt. Pinsamt, Thomas. Ja, men det klipper vi bort bara. Ja. Det är första gången jag kör en PS5-titel överhuvudtaget, ska jag tilläggas då. Men, ja, du har väl en PS5 som i princip är ostartad. Ja. Ja. Och det här är första gången jag ser en... Nej, jag såg hans PS5 häromdagen bara stående. Men det är första gången vi har startat upp PS5 som jag har sett och så. Så det här är en ny upplevelse. Nu har ni ju chansen att vinna den här PS5 som vi spelar på. Vi använder den här till att bara spela det här spelet och kommer sen packa ihop den här och skicka iväg den till en lycklig vinnare tillsammans med det här spelet, Resident Evil Village. Där. Och för att ha chansen att vinna det här så ska man... Motivera då att vilket utav Resident-spelen du tycker är bäst och varför. Så skriv en kommentar nedan, precis som i våran Pokémon-tävling. Mm. Det här är ju dock större. Man har chans att vinna en PS5 som är slut överallt. Ja. Finns inga PS5 kvar. Vi har inte ens PS5 här. Mm. Vi har fått tag på en som vi nu kommer att lotta ut. Ja. Okej, en annan grej då. Utöver det så vill vi ju att gå in på YouTube. Ja, like, subscribe. Precis. Så vi kör en like, subscribe, en subscribe på YouTube. Mm. Det är för att visa att vi har en YouTube-kanal. Och det är spelbutiken då. Spelbutiken, ja. Mycket. Mm. Så antingen söker ni på spelbutiken på YouTube eller så använder ni länken, ja, här nedan. Ja. Så alltså kommentera vilket ert favorit Resident Evil-spel är och varför. Samt följ oss på YouTube. Mm. Det var en sån vi skulle sätta in i dörren. Ja. Det känns precis som att jag har liksom fågelholk i munnen hela tiden. Men det... Oerhört, ska jag säga. Jag säger det nu. Oerhört atmosfäriskt. Ja, det är det. Det får jag ju lov att säga. Det är riktigt, riktigt vackert. Mm, vi sätter i den här till att börja med. Åh! Och nu bara... Klick, kommer du säga. Den kommer ner där. Boom. Den ska den vara. Ja, ska vi hitta en till. Vi måste hitta den andra, annars får jag psykbryt. Hundar är snabba, vet du. Det blir inte lätt. Mm. Det här. Du kommer ihåg hundscenen. Ja, gud. När du hoppade in några lågpollyhundar genom fönstret. Ja. På den tiden var det ju stort. En mina. Jag måste faktiskt säga så här. Det här är ju inte ett spel som du brukar spela. Nej. Och jag har svårt för skräckspel. Men det här är ett spel som jag bara känner. Åh, jag måste spela det här mer. Jag måste liksom klara det. Det här är extremt lockande för mig. Det är nog inte de svåraste pusslarna med tanke på att jag har en IQ på typ 65. Så till och med jag kan lösa dem. Holy shit, dude! Nu ska vi döda den här gubben med kniv då. Vad är han? Ta vägen. Men Thomas, ja? Det där var väl ingen hund? Det var det inte. Alltså, jag ser ju inte han. Han är så kamouflerad. Han har en yxa den här gubben. Oh, de kunde hoppa! Du kan inte hoppa, men självklart så kan de hoppa. Det är ju inte... Komma ner här lite. Så ja. Nu snackar vi, Thomas. Come at me, bro. Så ja. Snyggt. This is your jam. Men du, tål du eller? Så ja. Jag är stolt över dig, min son. Tack. Är han inne i huset? Ja, släng en mina. Det här kan bli kul. Och så ställer du och säger... Hallå, här är jag. Godis! Mm. Han fixar en tryckare, helt enkelt. Jag hade velat sett det där. Ja, jag med. Du bara... Come at me. Craft ammo. All right. Har du varit i huset här på sidan? Nej. Det är ett bra tecken när du börjar gäspa det. Ja. Och sen vet du spelar in det här på morgonen. Ja. Please. Close the MF door. Oops. Quiet girl. He's an outsider.
Det tror jag de också med tanke på deras amerikanska dialekt. Kan man så. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? Come on, it's clear. It's not clear. Måste de verkligen åka båda? Took your damn time. You're welcome. Claes Malmberg såg det ut som. Claes Malmberg har attityd. We'll be safe in here, won't we? Nope. Safer here than out there, that's for sure. If Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Så den där lampan hade morsan och farsan. Coolt. Man får se den i ett dataspel. Fast grön. Nej, ja. Eller vad var den? Ja, ja. Jag tror alla hade en sån där. Mm. Coolt. Ja, det känns som vi har ett pest control problem här. Lycans running around. Mm. Är det vi som ska fixa det, eller vad tror du? Självklart. There is no one left. A worthless invalid. A stupid wailing bitch. Okay, there drunkard. Is no safe. Mm. Alltså jag kan inte riktigt smälta att alla pratar perfekt amerikanska. Så är det ju alltid. Ja, ja. Put a sock in it, Roxana. Put a sock in it, Roxana. Det vill jag höra. This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Whatever. We give you glory, Mother Miranda. Satanist kult merch tip. No. The tea should be ready. Black wings or sacrifice och grejer. Mm. That prayer. What the fuck are you doing? Leonardo, what's wrong? Are you okay? Bränna ner istället. Oj. Jesus. Fullkomligt bara. Ska han bli en Lycan nu eller? Ja. Father! Elena, no, stay back. It's not your father no, anymore. Claes Malmberg. Kanonförbannad Claes. Let him go! Såja, rakt i ögat. Inte jag lät, han bara plockade. It's not my papa anymore. There's nothing you can do! Papa! Men de har satt två hagelskott igen och ändå. Men han kanske finns där inne, Thomas. He was already gone. Långt där inne finns det lite medkänsla kvar. Together. The dodgy emotions i ansiktet. Mm. I gotta get out of here. Escape the house. Du har ju en bil där. Det hade ju varit grant. Jag har några verktyg. Jag vill ha en crank, hörru. En crank vore fint så du kan dra upp lik ur brunnen. Det är bara dundra igenom med bilen nu. Var det cash eller? Mm. Cash is king, Thomas. Truck key. Så nu är såna här domheter. Ja. Ja. Det är bara hej då. Vi ses. Nu gasa, Thomas. Det gick ju bra. Ska man behöva dras med en till nu då, som behöver hjälp hela tiden? Som i fyran. Ja, just det. Man måste springa tillbaka och rädda henne. Ja, just det. Hon är värdelös. Ja. Man får hjälpa henne att hoppa över en tröskel. Jag hoppas att din familj är säkert. Jag gör det också. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Hans family är ju inte safe. Hans fru blev ju wasted av Chris Redfield. There. That's our way out. Thank God. Han tog det fönstret som var längst bort. Han pekade inte på det till vänster som var närmare. Father? Men igen. Elena, no. That's not him. Not anymore. Nu blir du fri från henne kanske. He said my name. Father. Wait, it's not safe. Jesus. Det är vad jag skulle kalla ett uselt val. Ja, hon kan välja en hotties med 80% händer.
En beväpnad hotties med 80% händer som dessutom är singelfarsa. Mm. Eller en halvvarulfierad farsa liksom. Ja. Som har blivit skjuten 8 gånger. Vad väljer man? Mm. Why the fuck is this happening again? Skönt. Shit. Om jag var Ethan och skulle gjort visitkort, vet du vad det skulle stått på dem då under namnet? Nej. Ethan Winters shit magnet. Ja, lite så är det. Sådär. Ja, då kan du öppna slottet då. Ja. Det gick ju bra. Heisenberg. Där är det. You must be pretty tough. Aha. Mother Miranda is gonna love you. Det var alla rusted parts du hade. Åh, oh, vilken äcklig docka. Här får vi alltså se lite typ bossar. Shut your damn mouth! And don't be a sore loser! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded to them. Oh, keep drawing! One day your head might actually fit your ego! Fight! Don't I get a say in this? Silence! Get ready. No! Two, one, showtime! Ja, just det, där kommer köttbossen. Det här, jag kan kalla det för bra skuggor. Ja? Bra skuggor, mm. Alltså. Och så tycker jag inte det är ju ont. Det är klart, man får lite sten i skärten kanske. Man kan skippa det här. Jag skippar. Ja, men det var ju bara... Ja, just det. Läggs bort. Ja, precis. Det måste ju vara. Det kan inte vara någon annan. Och så när jag kommer ner till köttmaskinen, då tror jag att det var någonting längst in i vänstra hörnet. Det kan ha varit det. Där! Mycket riktigt. Åh, skönt! Då lossnade de nu. Yes! Ganska reminiscent till det första huset man kommer in i, mm. I Resident Evil 1. I första hallen där. Ja. Vad står det? Mask the Angels. Blind Gaze. Ja. Ah. Nu kommer den här flugkvinnan. Det här har vi ju sett i trailern. Mm. Det är ju klassiskt. Aj. Men vad? Ethan är lite så här. Han får en köttkrok i benet och bara... Benhård. Mother, ja, det är inte så här. I bring you fresh prey. Utan, you are so kind to me, daughters. Mm, där är hon. Well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Yes, Mother. Yes, Mother. Hmm. Starting to go a little stale. Then let's devour his man flesh quickly, Mother. But I am the one who captured him. Now, now, daughters. What am I? Hon är ganska cool, alltså. Aj. Vad blir det? Han skickas upp som ett vindkraftverk och ser den i ansiktet. Sådär, perfekt! Grymt! Då har vi kört typ 2 timmar av Resident Evil Village. Och vi har kommit till partier som vi ser mycket av i trailern. Mm. Vi har sett de här scenerna, vissa av de här scenerna med Alcina Dimitrescu, jag tror hon heter Alcina. Ja.
och sjukt spännande. Det är alltså engagerande ändå. Det är engagerande. Det är inte din typ av spel. Nej, men det kanske blir det. Det kanske måste spela igen. Ja, jag tror det. Ja. För att det här är ju... Det är väl lite mer action i det här än det i de tidigare. Det var mer skräck. Ja. Tittar vi på sjuan. Ja. I alla fall början var typ ren skräck. Mm. Tyckte jag i alla fall. Mm. Sjukt läbbigt. Det här är inte lika läbbigt. Det är lite jump scares och så här. Men det var ju riktigt jobbigt med en kråka när jag började. Ja. När man bara sitter och väntar. När börjar det? Ja, och så kommer kråkan. Mm. Men det här känns som att det finns mycket här att hämta. Mm. Jag vet inte hur långt det här är. Vad tror du? 15, 20? Åh gud, är det så långt? Jag vet inte. Ja, det är det säkert. Ja. Mm. Men absolut spelvärt. Så det här tror jag vi ska köra igenom. Ja, jag kanske ska göra det. Jag tror vi ska sätta oss och köra igenom det här någon dag. För att det är... So far så tycker jag nog att det är... Det är coolt. Det är väldigt coolt. Ja. Som sagt var... Ni har chansen att vinna vår kopia av Village här. Vill ni ha den signerad så löser vi det. Sluta. Om ni känner för det. Thomas kommer signera, jag lovar. Plus vår PS5-a. Så det ni ska göra är kommentera med ert favorit Resident Evil-minne. Och varför. Och varför det är ert favoritminne. När ni blev mest rädda eller kände mest adrenalin eller liknande. Mm. Samt följa våran YouTube. Och ni har länken nere i beskrivningen. Så att gör det så har ni chansen att vinna våran PS5 plus Resident Evil Village. Bara spelat av oss. Den här grymma tävlingen vi kör, den pågår till måndag den 31 maj. Mm. Så den dagen kommer vi sitta och läsa igenom alla, förhoppningsvis tusentals. Eller vi kommer läsa alla kommentarer och snacka med er lite sådär. Men då kommer vi välja våran favoritkommentar. Mm. Och då spelar det liksom ingen roll ifall du kommenterar på Facebook eller på YouTube. Nej. Precis. Utan vi kommer liksom... Vi kommer gå på både och. Ja. Men snälla, hjälp oss att växa på YouTube. För vi gör det här mycket för er liksom. Vi vill umgås mer över internetet. Mm. Så att snälla följ oss på YouTube och hjälp oss växa där. Ja, och gilla videon. Ja, gilla videon. Ja. Då blir det här superbra. Ja. Och ni har chansen att vinna PS5 med Resident Evil Village. Win-win. Win-win. Sure. Ja, det var våran koll på Resident Evil Village. Som sagt, följ oss överallt ni kan och håll ögonen öppna för nästa video. Absolut. Ja, vi har lite aningar om vad det blir och det blir superfeta grejer. Ja. Ja. Till nästa gång vi ses. Ha det bra. Ha det. Hej.